TikTok, är det en potentiell guldgruva för den som vill nå en yngre publik, eller är det en säkerhetsrisk? Och hur ska museerna förhålla sig till plattformen? FNs barnkonvention har varit lag i Sverige i 2 år. Men hur bra är museerna på att utgå från den i sin verksamhet? I Tyskland blir digitala spel ett allt vanligare sätt att göra historien levande på museer. Men varför ser vi inte fler svenska museispel? Det här är frågorna som vi tar upp med museipanelen nu på fredag. Och panelen den består av Carl Arvidsson, Mölndals stadsmuseum, Jenny Schäffer, Västmanlands läns museum och Nils Harnesk, Norrbottens museum. Museipanelen ser du den 26 maj klockan 9 på Facebook och YouTube eller i efterhand. Vi ses!